Så mina damer och herrar, kära tv-tittare och kära webbpublik, varmt välkomna till denna den tredje avslutande dagen på Rikskonferensen i Sälen 2016. Idag ska vi fördjupa oss i frågor som handlar om säkerhetspolitik, hur man tryggar och säkrar och skapar ett robust samhälle i kris och i strid. Vi ska diskutera olika mekanismer, vi ska diskutera hur människor upplever tryggheten i Sverige idag. Vi ska också diskutera så småningom hur vi kan skapa ett fungerande totalförsvar. Vår första talare idag är ingen mindre än inrikesminister Anders Ygeman. Han kommer att prata om en vision och åtgärder för ett säkert samhälle. Anders Ygeman, varsågod att ta plats på podiet. Hör ni mig? Den såg så låg ut ifrån till mig. Några får en pall när de står i tv. Jag får någon grop de gräver åt mig istället. Sofia har svårt att hålla sig för skratt. Jag är ledsen. Hon klarade inte av tröjan igår och hon klarade inte av skämtet idag. Det blir dåligt det här. Hörrni, vi ses här igen i Sälen. Ett år har gått sedan vi såg senast. Och det är tyvärr ett år som har målats i mörka färger. Vi har haft flyktingkatastrof, mordbränder på flyktingförläggningar, översvämningar, skolmord, IKEA-mord, terrorattentat. Ibland har det känts som i den gamla Bowie-låten Five Years. New guys wept when he told us earth was really dying. Cried so much his face was wet. Then I know he was not lying. Som inrikesminister har jag fått ansvar för alla frågor som rör ordning, säkerhet och krisberedskap. Grunden är naturligtvis de säkerhetspolitiska mål som antagits av riksdag och regering. Värna befolkningens liv och hälsa. Värna samhällets funktionalitet. Värna våra grundläggande fri- och rättigheter. Kärnan i modern krishantering, oavsett om det rör terror, bränder, flyktingkris, är samverkan mellan kommuner, myndigheter, frivilliga organisationer och näringsliv. På regeringskansliet har det arbetet förstärkts när det samlade ansvaret för krishanteringen har samlats på Justitiedepartementet. Så sent som på förmiddagen idag nåddes vi av beskedet att ännu en förmodad terrorattack har skett vid den blå moskén i Istanbul. 10 människor rapporteras ha dödat, 15 människor rapporteras ha skadat, bland dem turister från Norge och Danmark. Här hemma i Sverige har vi gått från den förhöjda hotbild för terrorattentat som vi har levt med sedan 2010 till den näst högsta nivån på en 5-gradig skala. Den högsta hotnivån för terrorattentat vi haft hittills. Många har frågat sig om det kan hända i Sverige. Och som ni vet så har det ju redan gjort det. För 5 år sedan, mitt i julhandeln, parkerade Taimur Abdulwahab sin vita Audi 80 i korsningen Olof Palmes gata och Drottninggatan. Satte eld på gastuber i bilen och begav sig Drottninggatan söderut. På sin kropp hade han ett bombbälte med 9 sprängladdningar. Tanken var sannolikt att människor skulle fly från de första explosionerna av gasflaskorna. Springa Drottninggatan framåt, bort från Audin, bort från explosionerna. Där i korsningen Bryggaregatan, Drottninggatan skulle de mötas av Taimur och de 9 sprängladdningarna. Bara tillfälligheter gjorde att inte hundratals människor dog och skadades i attacken. Och att det enda offret blev bombmannen själv, som med den enda av de 9 bombkapslarna lyckades spränga sin egen mage. Vi måste orka tänka tanken på att det som hänt i Oslo, Paris och Köpenhamn också kan hända i Sverige. Och vi måste vidta de nödvändiga åtgärderna för att skydda oss. Vi kan naturligtvis inte skydda oss mot allt. Men vi ska göra allt vi kan för att skydda oss. I augusti lade regeringen fram den nya nationella strategin mot terrorism. Den bygger på 3 ben. Förebygga, försvåra och förhindra terrorism. Under året lyckades vi samla en bred nationell enighet kring arbetet mot terrorism. Det är någonting jag är mycket tacksam för. Jag vill därför börja med att rikta en uppriktig eloge till oppositionen
som deltog på ett konstruktivt sätt. Deras konstruktiva arbete har både bidragit till att förslagen kan antas tidigare och påverkat förslagens innehåll till det bättre. De förebyggande insatserna mot terrorism ska undvika att någon radikaliseras, rekryteras eller får avsikt att begå terrorbrott. Det finns ingen motsättning mellan förebyggande och repressivt arbete. Det krävs bättre förebyggande arbete för att klara utmaningen och strypa nyrekryteringen av terrorkrigsresenärer. Säkerhetspolisen pekar ut de förebyggande åtgärderna som det enskilt viktigaste för att kunna vända utvecklingen. Den nationella samordnaren mot våldsbejakande extremism har fått dubblade anslag och ett breddat uppdrag. En nationell stödlinje har inrättats. 020 100 200. Det behövs fler avhopparverksamheter. Det behövs samordnare i Sveriges alla kommuner. Och det behövs stärkt samordning mellan lokalt, regionalt och nationellt förebyggande arbete. Vid attentaten i Köpenhamn och åtminstone ett av attentaten i Paris såg vi hur gärningsmännen hade radikaliserats i fängelsemiljön. För att förhindra det har regeringen ett särskilt uppdrag till kriminalvården för att kartlägga och motverka radikalisering innanför fängelsemurarna. Samma år som Taimur Abdulwahab sprängde sig till döds på Drottninggatan avvärjde svensk säkerhetspolis ett attentat mot den danska tidningen Jyllandsposten. Gärningsmännen hade i princip samma plan som den som förra året iscensattes mot den franska tidskriften Charlie Hebdo. Beväpnade med automatvapen planerade gärningsmännen att ta sig in på redaktionen och döda så många journalister som möjligt. Säkerhetspolisens avslöjande och avvärjande av attacken var beroende av möjligheterna till hemliga tvångsmedel, det vill säga hemlig telefonavlyssning och hemlig rumsavlyssning. Vi ser hur de hemliga tvångsmedlen, som exempelvis telefonavlyssning, blir allt mindre effektiva. De urholkas av den tekniska utvecklingen. När allt färre ringer traditionella telefonsamtal via koppartråd och allt fler väljer att kommunicera via helt andra plattformar och använder sig då ofta av krypterade alternativ. Redan idag har polis och säkerhetspolis rätt att efter domstolsbeslut avlyssna exempelvis Skype eller Viber. Men de saknar de lokala verktygen för att kunna verkställa den avlyssningen. Vi vill därför göra en översyn av de hemliga tvångsmedlen så att polis och säkerhetspolis ges möjlighet att använda sig av så kallad hemlig dataavläsning för att även i framtiden kunna avslöja och avvärja terrorattentat mot Sverige. Men terroristerna i Paris attackerade inte bara en restaurang, en konsert eller en fotbollsmatch. De attackerade i själva verket friheten, öppenheten och demokratin. Och därför måste varje åtgärd vi vidtar för att bekämpa terrorismen vidtas för att skydda det öppna, det fria och det demokratiska samhället. Om de medel vi skulle använda oss av mot terrorismen skulle begränsa demokratin, skulle begränsa friheten, skulle begränsa öppenheten, då har vi låtit terroristerna vinna en liten delseger. Och istället för att göra samhället starkare har vi gjort samhället svagare. Det är så att bara ett öppet och fritt samhälle kan mobilisera den kraft som krävs för att övervinna terrorismen. Ska en säkerhetstjänst kunna fungera i ett demokratiskt samhälle måste den ha folkets förtroende. Det öppna demokratiska samhället är i själva verket grundstenen för att bekämpa terrorismen. I vårt grannland Norge dödade Anders Breivik, 8 personer med bomben mot regeringshögkvarteren i Oslo. Och han sköt ihjäl 69 försvarslösa ungdomar på sommarlägret på Utöja. Han sköt ihjäl dem av de enda anledningen att de var socialdemokrater. Det var den värsta terrorattacken i Skandinavien sedan andra världskriget. Huvudingredienserna till bomben hade han enkelt och lagligt beställt hem. Ett av vapnen som han avrättade oskyldiga ungdomar med var ett halvautomatiskt jaktvapen som han själv hade licens för. Trots det dödliga våldet som helhet minskar, ökar andelen med skjutvapen, sprängämnen och handgranater. Vi måste göra mer för att minska tillgången till illegala vapen och explosivvaror. Nyligen fördubblades straffen för vapenbrott, men tyvärr följde inte straffen för explosivvaror och handgranater med.
Regeringen vill därför skärpa straffen för innehav och smuggling av explosivvaror och handgranater till samma nivå som för vapnen. Vi vill också skärpa kontrollen av sprängämnesprekursorer, det vill säga de ämnen som kan användas för att framställa bomber. Vi vill också kriminalisera anstiftan, försök och förberedelse till grovt vapenbrott och synnerligen grovt vapenbrott. Många av de vapnen och handgranater som används av kriminella i Sverige smugglas in från länderna på västra Balkan. Ska vi minska de kriminellas tillgång till vapen måste vi skaffa oss bättre verktyg för att strypa smugglingen. Det kan handla om fler samarbetsmän, nya samarbetsavtal och ett bättre samarbete mellan länderna. För att få detta till stånd kommer jag under februari månad åka till flertalet av dessa länder och personligen träffa mina motparter som inrikesministrar för att säkerställa att ett sådant förbättrat samarbete kommer till stånd. Vid flera av attentaten i Europa har vapnen sålts helt legalt som så kallade deaktiverade eller stiftade vapen, som har gjorts varaktigt obrukbara men som sedan har reaktiverats och kunnat användas vid terrorattentat. Det är därför glädjande att Sverige har fått genomslag för vårt arbete i EU med att införa en gemensam miniminivå för deaktivering av vapen, så att endast vapen som i verkligheten gjorts varaktigt obrukbara ska få säljas inom den europeiska unionen. Men ska skärpt vapenlagstiftning få acceptans får den inte innebära orimliga konsekvenser för legala vapenanvändare som exempelvis jägare. Tyvärr finns det flera delar i kommissionens vapenpaket som skulle drabba legala vapenägare hårt utan att för den saken skulle leda till bättre säkerhet. Jag menar därför att förslaget måste arbetas om och jag har personligen framfört denna synpunkt till ansvarig kommissionär. Konferensdeltagare, enligt den brittiska tidningen Independent är de svenska passen världens kraftfullaste pass. Med inget annat pass i världen kan du resa visumfritt till fler länder än med det svenska passet. Det är en position vi måste slå vakt om. Tyvärr ser vi ett omfattande missbruk av svenska pass. Allt för många svenska pass är ute på vift i världen. Under 2013 var cirka 177 000 svenska pass där giltighetstiden inte gått ut, förlust eller stöldanmälda. För att komma till rätta med detta lade regeringen i förra veckan fram en proposition som sätter en maxgräns på 3 pass under en 5-årsperiod. Därefter kan du endast få ut ett nytt pass för en enskild resa mot uppvisande av giltiga färdhandlingar. Passet blir dessutom dyrare och en avvikande färg. Men tyvärr är inte Sverige det enda landet vars pass är ut på vift. 2013 var motsvarande siffra för Norge 140 000 pass. Danmark 195 000 pass. Och Tyskland 477 000 pass. Därför måste kontrollen av pass vid inresa till Schengenområdet bli bättre. Vi har drivit och fått genomslag i EU för att alla pass ska kontrolleras mot SIS, Schengen Information System, och Interpols databas över Lost and Stolen Documents. Något som görs i Sverige, men på allt för få inpassager i EU. Jag vågar hävda att i själva verket kontrolleras kreditkortet hårdare när du åker taxi från flygplatsen än vad passet gör när du passerar passkontrollen. När du betalar taxiresan med kreditkort kollas att varje enskilt kreditkort har täckning och inte är anmält stulet eller borttappat. En kontroll som allt för sällan görs av passet vid inresa i EU. Men vi har också andra problem med pass. Vi har problem med passuthyrning, så kallade look-alike-problematik. Det vill säga att du lånar eller hyr ett pass från en person som liknar dig för att ta dig in i Sverige eller ett annat EU-land. Då får du ett helt äkta fungerande pass med en välliknande passbild som inte hindras av några systematiska slagningar i databaser. Vi vill förhindra detta genom att använda den biometriska informationen som finns i varje pass, det vill säga fingeravtryck eller ansiktsform. Detta bör bli obligatoriskt vid inresa till Schengenområdet. För drygt 400 år sedan skrev prästen och poeten John Donne en dikt. Ingen människa är en ö.
hel och fullständig i sig själv. Varje människa är ett stycke av fastlandet, en del av det hela. Om en jordklump sköljs bort av havet blir Europa i samma mån mindre. Liksom en udde i havet också skulle bli. Liksom dina eller dina vänners ägor. Varje människas död förminskar mig, ty jag är en del av mänskligheten. Sänd därför aldrig bud för att få veta för vem klockan klämtar. Den klämtar för dig. Den får mig att tänka på en av förra årets verkliga ljuspunkter. De svenska räddningsinsatserna i Medelhavet. Där svensk kustbevakning, stöd av svensk polis, grep 40 människosmugglare och räddade över 8000 människoliv. Sverige kan också vara stolta över att vi tagit emot människor som flytt från Assads oljefatsbombningar, från Daesh, det som vi tidigare kallade ISIS, och folkfördrivningar. Folkfördrivningar som har lett till morden på över 250 000 människor. Vi kan vara stolta som när vi genom de vita bussarna tog emot 25 000 flyktingar. Stolta som när vi under Balkankriget tog emot 100 000 flyktingar. Stolta att vi under förra året tog emot över 160 000 människor i akut behov av vår hjälp. Att vi tillsammans med Tyskland och Österrike är det land som tagit det största ansvaret, varit öppnare och mer solidariskt än något annat land i den utvecklade världen. Men ens ett par länder klarar inte ensamt utmaningen. Därför har Sverige drivit på stenhårt i EU för att de andra länderna också ska ta ett större ansvar. Att flyktingströmmen ska fördelas mellan länderna för lagliga vägar in och en fungerande yttre gränskontroll. Men vi måste vara uppriktiga och säga att vi hittills misslyckats med att få de andra EU-länderna att i praktiken leva upp till våra gemensamma förpliktelser. Och hur solidariska vi än är och ska vara, måste vi inse att vi inte har hur mycket kapacitet som helst i samhället för att mottagandet ska bli värdigt. Regeringen har fattat nästan ett 60-tal beslut för att underlätta mottagande och etablering med anledning av flyktingkrisen. Men nu har vi också varit tvungna att fatta ett antal tuffa beslut för att skapa ett andrum i mottagandet. Inre gränskontroll, tuffare villkor för familjeåterförening, ID-kontroller för att nämna några. Förhoppningsvis kommer andra länder nu att leva upp till sina förpliktelser. Att regera är inte alltid en dans på rosor. Men regeringen har hållit ihop, orkat fatta de nödvändiga besluten och göra det som krävs i en svår situation. Konferensdeltagare, det har varit ett mörkt år. Men efter mörker kommer som bekant ljus. Ljus i form av nya insikter, nytt engagemang och ny beslutsamhet. Ett år där vi förhoppningsvis kommer kunna prata om en växande ekonomi, sjunkande arbetslöshet och att fler unga människor än på mycket länge kan gå till sitt första arbete. När vi träffas om ett år och tittar tillbaka på året som gått, hoppas jag att vi minns denna period som tiden då Sverige faktiskt samlades. Alla kan inte göra allt. Men alla kan göra något. För det är ju som David Bowie skrev i sin odödliga sång: "We can be heroes just for one day." Tack så mycket, Anders Ygeman. Du berättade ju om det arbete som ni har gjort och som man också kommit överens om just när det gäller att förhindra terrorister. Här finns ju bland annat förbud mot terrorresor. Kommer detta att vara tillräckligt? För att stoppa flödet av resenärer iväg? Jag tror den som har bestämt sig för att strida för Daesh kommer inte bli avskräckt av att vara en svensk lagstiftning. Däremot kan den svenska lagstiftningen leda till att polis och säkerhetspolis kan hindra den personen från att åka. Och om den personen trots allt kommer iväg kan lagstiftningen användas för att lagföra den personen om den personen överlever och kommer hem. Vi har ju 40-tal åtminstone av de som har åkt som faktiskt har dödats i strid eller i närheten av strid. I de här förslagen finns ju också en begränsning av antal pass som man får dela ut. Vän av ordning kan ju fråga varför dröjde det så länge?
Det är en bra fråga, men den kanske ska riktas till någon annan än en regering som på ett år har drivit igenom lagstiftningen. Möjligt har det varit en känslig fråga, jag vet inte. Sen har vi ju också de här idéerna som kanske då är lite mer kontroversiella, nämligen tillåta dataavläsning. Vi hörde ju säkerhetstjänsten igår, eller säkerhetspolisen igår, betonade att den teknologiska utvecklingen har sprungit ifrån lagstiftningen och att man därför kanske inte riktigt hinner följa upp. Å andra sidan finns integritetsaspekterna där. Carl Bildt lär ha sagt så här att statstrojaner i medborgarnas datorer är ingen småsak. Löper vi inte en risk om vi öppnar för mycket med tanke på att om några år så kanske det är en regering med en helt annan värdegrund som regerar i Sverige? Ja, alltså, för det första, det är ett stort intrång. Hemlig rumsavlyssning är ett stort intrång. Hemlig telefonavlyssning är ett stort intrång. Men det är ju en möjlighet som vi måste ha för att kunna avslöja den här typen av brottslighet. Det är en laglig möjlighet som polis och säkerhetspolis har idag efter domstolsbeslut. Vad man saknar är de tekniska verktygen för att kunna använda sig av den lagliga rättigheten man har. Och den vill vi då ge dem. Sen det där med när man säger, ja, men om vi har en annan, vad heter det, regering då? Ja, men den regeringen har ju i så fall majoritet i kammaren och skulle i så fall kunna driva igenom sina förslag. Det viktiga här är att vi har spärrar för den personliga integriteten. Har vi tillräckliga spärrar, tycker du? Ja, jag menar att vi har det idag. När det krävs att polis och säkerhetspolis kan motivera sitt beslut och få godkänna det i domstol. Och det gör ju att det inte är någon massövervakning eller någon stor grej. Det handlar om att när det finns skälig grund eller misstanke att man ska kunna få tillgång till de här verktygen. När det gäller just den här terrorlagstiftningen generellt, det här är ju också ett samarbete som pågår inom Europa där man diskuterar länder emellan. Vi hörde igår ett samtal mellan journalister här, och då var bland annat Martin Schibbye här och berättade hur man tidigare har varnat, och när man inför den här typen av terrorlagstiftning, att detta kunde vändas mot journalister. Och då, ja, man bagatelliserade det på den tiden, och detta var ju exakt vad han råkade ut för. Behöver vi göra någonting för att ytterligare säkra journalisters rätt att kunna verka oberoende och fritt? Och hur kan vi stävja just att terrorlagstiftningen inte vänds mot oberoende undersökande? Kanske inte i Sverige, för här har vi ju i lagen skydd för journalister, för advokater, för läkare och så vidare, olika yrkesgrupper där vi verkligen vill ha sekretess. Men det är ett problem att det som är i väl etablerade demokratier i västvärlden genomförs lagstiftning mot terror. Det kan ju användas av länder som inte är demokratier som grund för att bekämpa opposition eller oliktänkande. Så det är ju naturligtvis en risk man måste ha med sig. Men det är svårt också att vi inte ska bekämpa terror för att man inte ska kunna få använda vår terrorbekämpning som ett argument i Kina eller Uzbekistan eller något annat land. Så det blir lite, man måste ha mer i tankarna. Men det viktiga för oss är ju att de rättsstatliga skyddsmekanismerna finns på plats. Att vi värnar integriteten, friheten och öppenheten. Du nämnde här att under hösten så har då svenska institutioner satts under stor press under de stora flyktingströmmar som har varit, och det har då tvingat regeringen och riksdagen att fatta ett antal besvärliga beslut. När det gäller de här ID-kontrollen och ID-kraven så har det ju varit ganska ilskna reaktioner från Öresundsregionen över detta. Över att ni inte pratade med politiker lokalt, att ni inte pratade med danskarna. Hade det inte varit klokt att göra det innan man beslutade eller föreslog den här typen av åtgärder? Vi pratade med danskarna innan vi genomförde de här åtgärderna. Både gällde, jag pratade personligen med min kollega i Danmark innan vi införde den inre gränskontrollen. Och jag vet att både justitieministern och statsministern pratade med sina respektive motsvarigheter innan vi införde ID-kontrollerna. Och jag planerar att inom kort träffa en av mina danska motsvarigheter för att diskutera vad vi kan göra för att underlätta integrationen. Sen tycker jag att man kanske i den allmänna debatten har låtsats som att vi inför ID-kontroller för att jävlas med någon eller för att göra det svårt för att integrera Öresund. Hade vi inte infört gränskontroll, hade vi inte infört ID-kontroller, vad hade vi varit då? Då tog vi emot över 10 000 personer 10 000. I veckan. Idag är vi nere på 1 000 i veckan. Vi har fortfarande svårt att få fram tak över huvudet och de här sakerna. Om vi hade haft 30 000 personer som levde på gatorna i Malmö, vad hade det betytt för integrationen i Öresundsregionen? Så jag tror man ändå måste se det till vad som stod på spel när vi vidtog de här åtgärderna. Det var tuffa åtgärder, men de krävdes och de var nödvändiga.
Och det förväntas av en regering att kunna ta de nödvändiga besluten. Samtidigt så har det ju framförts kritik, inte minst från frivilliga organisationer, över att man inte har engagerat civilsamhället där det funnits en stor beredskap att kliva in. Men vi har ju avsatt speciella ekonomiska resurser till frivilligsamhället. Vi har via MSB haft dialog med frivilliga organisationerna. Och de har gjort ett väldigt viktigt bidrag. Men man är nog lite naiv om man tror att 40, 50, 100 000 flyktingar, att det mottagandet kan bäras av civilsamhället. Det är inte en långsiktigt hållbar lösning. Det är inte en hållbar lösning överhuvudtaget. De resurser och kapaciteten finns inte i civilsamhället. Mm. När man nu inför de här ID-kraven så innebär det naturligtvis att de här 10 000 som inte söker sig till Sverige, de finns någon annanstans så att säga. Många oroar sig då att man utlöser någon typ av dominoeffekt, och vi pratar ju också om att man ska förstärka bevakningen vid Schengens gränser. Vad gör regeringen för att verka för legala vägar in i EU? Vi har ju fått genomslag för det. Jag driver det på varje ministerrådsmöte, och bland annat på det möte när vi hade tillsammans med Turkiet, Jordanien och de andra länderna, så finns det, jag tror på 3 platser i det dokumentet, så står det att EU ska verka för lagliga vägar in. Så det är någonting som alla EU-länder har skrivit under på. Så det finns ju där på plats. Men i vanlig ordning skulle jag säga, så finns det en ganska stor diskrepans mellan det som vi har fått på plats i beslut i EU-systemet och det som verkligen har hänt på marken. Hade vi bara fått det som vi hade varit överens om och beslutat mellan länderna på plats, då hade vi kunnat ta väsentligt färre beslut av den här hårdhänta karaktären i Sverige. Och min förhoppning och vårt krav på EU och de andra EU-länderna att de ska leva upp till sina förpliktelser så att EU kan ta sitt ansvar i den här svåra flyktingsituationen. Mm. När det gäller flyktingarna som kommer hit eller som kommer hit nu, så innebar ju också överenskommelsen som man träffade i riksdagen att det normala ska vara tillfällig uppehållstillstånd, inte permanent uppehållstillstånd. Och där har det ju varit reaktioner, inte minst från Migrationsverket, som menar att det här kommer innebära ett våldsamt dubbelarbete i en situation där verket redan är tungt belastat. Det har också kommit ganska kraftiga reaktioner både från Lagrådet och från andra som pekar på detta att man inför på sätt och vis retroaktiv. Man låter detta verka retroaktivt på människor som redan har kommit hit men ändå inte hunnit få sina asylansökan prövade. Hur ser du på den kritiken? Och egentligen är det ju samma svar som jag gav på de som kritiserar ID-kontrollerna. Hur hade Migrationsverkets arbetsbelastning varit om jag hade fortsatt ta emot 10 000 nya i veckan? Det är klart att expediera tillfällig uppehållstillstånd är en väsentligt mycket mindre arbetsbelastning än ett mottagande av 10 000 eller fler i veckan. Men det där hängde väl inte ihop riktigt. Jag menar, handlar ju om huruvida du efter en asylansökan kan beviljas ett permanent uppehållstillstånd eller om du per automatik beviljas ett tillfälligt uppehållstillstånd. Det påverkar väl inte huruvida det kommer 10 000 i veckan eller ej? Jo, det är klart det gör. Det är en del av det paketet som gör att det kommer färre. Vi har tagit en massa tuffa åtgärder för att minska flyktingströmmarna till Sverige. Du menar som signalpolitik? Ja, men det behöver vi inte hymla om. Vi är ju i ett läge där länder i vår omvärld har fört en ganska brutal signalpolitik. Och vi har tvingats vara med i ett spel vi inte har velat spela. Vi har velat att EU ska ta en annan väg. Vi vill att EU ska vara öppet och solidariskt. Men vi kan inte ensamt tillsammans med några andra länder ta ansvar för det hela. Vi har ingen anledning att skämmas. Vi har tagit emot över 160 000 människor. Och vi har hela tiden drivit på för att andra EU-länder ska ta sitt ansvar. Det är nog ingen som menar att Sverige ska behöva skämmas i det här avseendet, utan det är en del då som framför synpunkten att när det gäller just möjlighet att snabbt få människor in i svenska samhället till integration, till arbete och lära språk och så kan tillfällig uppehållstillstånd fungera begränsande. Men självklart. Det hade varit att föredra att människor som kom från Syrien exempelvis skulle kunna få permanenta uppehållstillstånd. Men det var så att säga, och det finns ett antal andra beslut av de som regeringen har fattat som i ett långsiktigt integrationsperspektiv är dåliga. Men alternativet att ha 10 000 personer i veckan som kommer till Sverige hade antagligen varit än sämre för integrationen och omöjliggjort ett humanitärt okej och ett vettigt mottagande. Tack så mycket, Anders Ygeman. Jag ska släppa in lite frågor från publiken, och först är Daisy Balkin, varsågod. Till skillnad från Sofia Arkelsten så tycker jag att du var väldigt söt i din lussekofta igår. Nu ska jag inte fjäska mer.
Vi träffades förra året och jag ställde en fråga till dig. Du hade precis kommit hem från Paris. Och då det hade varit attentat mot Charlie Hebdo och en korsaraffär. Och jag frågade dig, jag berättade att jag själv gick i korsaraffären i Stockholm och att jag hade varit barn på judiska skolan och att jag då, som man hör på min värnarskånska, att jag är född i Malmö och där finns en speciell problematik mot judar. Och det sa ju också Mona Sahlin att judar är en väldigt utsatt grupp. Och då sa du att du hade inte den bakgrundsbilden av Malmö och att du skulle besöka Malmö judiska församling. Nu undrar jag, hur går arbetet för att jag och övriga judar i Sverige ska kunna leva tryggt? Ja, och jag tror det var en väldigt viktig fråga för mig som du ställde förra året. Och jag har ju efter det både att möjligheten att åka till Malmö och träffa en judiska församling där. Jag har träffat en judiska församling i Göteborg. Jag har ett flertal tillfällen träffat dem i Stockholm. Den i Stockholm och träffat företrädare för det judiska samhället i Sverige. Och vi har också vidtagit ett antal konkreta åtgärder. Vi har ett bra samarbete, menar jag, mellan polis, säkerhetspolis och de säkerhetsansvariga från de judiska församlingarna. Vi har tredubblat anslaget för säkerhetsarbete vid de religiösa församlingarna. Och vi har också ändrat reglerna för hur pengarna ska få användas. Så de inte bara ska få användas till fysiska installationer som tidigare var fallet, utan man också ska kunna ha användning för exempelvis vakter. Sen tror jag att den stora utmaningen tyvärr kvarstår, nämligen att bygga förståelse och det här mer långsiktiga arbetet. Och det har vi påminnt om allt för många gånger, att det liksom inte går att slappna av, utan det måste vinnas om och om, om igen. Tack, då tar vi nästa fråga, varsågod. Tack, Mike Finnerse heter jag. Hej Anders. Anders och jag har jobbat tillsammans för 25 år sedan. Då hade vi inte så mycket gemensamma åsikter kanske. Men nu efter att ha hört Anders tal idag så måste jag uttrycka min stora uppskattning både över det och det tuffa jobb som du har gjort under det senaste året. Det är verkligen skönt att höra hur faktiskt trots allt arbetet går framåt. Vårt förbund, mitt förbund, är en frivillig försvarsorganisation och vi har som uppgift bland annat att utbilda soldater och officerare i pistolskytte. Och jag skulle bara vilja understryka det du själv sa om EUs vapendirektiv. Det riskerar hela vår roll i det här sammanhanget. Och jag hoppas, och det är min förhoppning som jag vill uttrycka till dig då, att du lyssnar på den starka kritik som det här remissvaret har fått, inte minst från Försvarsmakten. Jag vänder mig gärna till ÖB i det sammanhanget och understryker att Försvarsmaktens remissvar uttrycker verkligen det vi behöver veta när det gäller det här direktivet. Så jag hoppas att du tar med den frivilliga försvarsdimensionen av det här direktivet när du väl kommer till Bryssel. Förutom då att hela direktivet också riskerar att förbjuda ett antal sporter framöver inom skytterörelsen. Det är egentligen ingen fråga, utan det är bara ett medskick. Jag vill understryka ändå att det är bra att kunna hålla två saker i huvudet samtidigt. Jag tyckte du gjorde det i ditt tal. Man måste kunna bekämpa terrorismen utan att bekämpa de som inte är terrorister. Tack. Tack så mycket. Då tror jag att vi har ett par Twitterfrågor också. Eller vad säger du, Johan Lanefelt? Ja, det har vi. Börja med en fråga från Fredrik Lindgren som undrar: hur vill regeringen engagera näringsliv och ideella organisationer i utvecklingen av ett säkrare samhälle? Vilka möjligheter har ni där, Anders? Ja, jag tror att vi har mycket att göra på den fronten. Och jag och försvarsministern vill få återkomma till den frågan i slutet av dagen när vi ska prata om totalförsvaret. Men vi har ju redan ett antal säkerhetsaspekter som vi måste ha med. Vi måste ha med, i och med den utveckling vi har haft, när allt mer av det som är samhällskritisk infrastruktur är i privata företags ägo, mobiltelefoni, elektricitet och så vidare, så klart att vi måste involvera dem i vårt säkerhetsarbete. Och där finns det nog en hel del kvar att göra. Men vad är det man kan göra där? Man kan ju titta lite grann ändå när det gäller de ID-kontrollerna, så lägger man ju ansvar på bussföretag och andra att göra någon typ av myndighetsutövning. Är det den typen av medel? Ja. Eller kan man bygga upp någon kommunikation eller någon ytterligare finansiering? Jag köper inte att det är myndighetsutövning att kontrollera vilken passagerare man har på sitt fartyg eller sin buss eller sitt tåg. Vi har haft lagstiftning att fartygen ska göra kontroll över vem de har på sina fartyg i 10 år. Jag tycker det är fullt rimligt att man kan ha samma lagstiftning för ett tåg eller en buss. Det är inte i sig myndighetsutövning. Skulle vi låta dem göra gränskontroll,
då skulle det vara myndighetsutövning. Men här är inte gränskontroll. Men det är klart att man kan ålägga företag ansvar, exempelvis elektricitetsföretag. Det gör man väl idag. Kraftnät, mobiltelefonföretag, redundans i systemen. Men det handlar också om kanske på sikt var samhällskritiska servrar ska vara placerade. Hur man ska kunna återkomma åt dem. Möjligen har vi med de goda ambitionerna att pressa ner priserna, skapa valfrihet för konsumenter, ibland också varit lite naiva för vad som är samhällskritisk infrastruktur. Och det vi måste ha en samhällelig kontroll över dem. Det är ju kanske inte bra att ha servrar med väldigt viktig information i länder som också bedriver spionage mot Sverige, till exempel. Mm. Hur går egentligen i övrigt arbete när det gäller just att kartlägga och försöka stävja cyberhot, den typen av diskussioner? Hur går i övrigt arbete när det gäller just det, att stävja och kartlägga cyberhot och kunna försöka förebygga detta? För det är ju helt centrala funktioner där vi vet då att en potentiell angripare eller motståndare kommer att rikta in sig. Absolut, och vi tar ju i veckorna ett historiskt beslut när vi inför obligatorisk IT-incidentrapportering. Något som två riksrevisionsrapporter har pekat på behovet av. Den senaste under den här regeringens skifte tid, men den förra då för 7 år sedan. Och ingenting hände under de där 7 åren. Men nu får vi det på plats för offentliga myndigheter. Sen kommer vi med det som kallas för NIS-direktivet i EU och också får det för fler privata verksamheter. En del privata verksamheter omfattas av liknande rapporteringskrav idag. Hade vi fler frågor, Johan? Det finns ett par frågor till. Karin Olofsson frågar om väpnat våld, särskilt illegal användning av små och lätta vapen. Vad kan göras i förebyggande syfte? Små och lätta vapen. Pistoler tänker jag då på. Jag tror att jag i väldigt hög grad sa en del av de sakerna i mitt tal. Hindra att de... Vi har haft ett antal Glock exempelvis som har varit deaktiverade, som har importerats i Sverige och kunnat deaktiveras. Då hjälper miniminivån i EU. När vi kriminaliserar anstiftan och försökt grovt vapenbrott så kan vi sätta dit de som har beställt vapen utomlands men som tullen har satt stopp för. En möjlighet som tidigare inte har funnits. Sen handlar det naturligtvis om hela det samlade arbetet mot den grova organiserade brottsligheten. Och kanske måste man på sikt även se över hur straffen för det lätta vapenbrottet ser ut. För vi vill ju gärna att människor med dålig impulskontroll, även om de har tillgång till legala vapen, att de inte ska ha dem nära sig. Kan det bli aktuellt med fortsatta vapenamnestier? Ja, vi har sagt att vi vill genomföra en vapenamnesti i slutet av den här mandatperioden. Och jag sa ju att jag skulle resa till Balkan i mitt tal. Och där tror jag att vi ska ägna en del tanke åt hur vi kan skrota ut de enorma mängder vapen som finns på Balkan. Och orka tänka tanken om inte vi kanske det går att hitta ett sätt för att EU och vara med och hjälpa en och finansiera en sån utskrotning. För det här är ju vapen som används över hela kontinenten. Mm. Vi tar in en Twitterfråga till och sen ska vi avrunda med en fråga från golvet. Varsågod Johan. Ja, då undrar Urban Nordell hur inrikesministern ställer sig till ett återinförande av beredskapspolisen. Alltså personer som efter värnpliktsutbildning och kortare utbildning från polisen kunde användas till att stödja polisen. Hej Urban kan vi säga då. Som vill vara aktiv i en av de två beredskapspolisföreningarna. Fast det är ett krav som har poppat upp i senare tid. Ja, jag har stor förståelse för det. Samtidigt ska man komma ihåg att när den borgerliga regeringen valde att avskaffa beredskapspolisen så berodde det ju på att man nästan aldrig använde dem. Jag tror man använde dem vid 2 tillfällen. Jag tror att det kan finnas ett behov av något mellanting, någon reserv. Men jag tror att man måste tänka noggrant hur man i så fall utformar den. Så att man kan ha större nytta av dem man hade av den tidigare beredskapspolisen. Man kan också fundera på vilka utbildningskrav man ska ha. Idag har vi 2,5 års utbildning för att bli polis. Det kanske kan bli längre i framtiden när vi gör om polisutbildningen till en högskoleutbildning. En beredskapspolis har 5 veckors utbildning. Hade 5 veckors utbildning. Är det rimligt att den som har 5 veckors utbildning kan ha alla de befogenheter som en som har 3 års utbildning har? Det är inte helt säkert i alla fall. Fast ofta hade de väl en viss kompetens med sig i bagaget innan de anmälde sig. Ja, men självklart. Beredskapspolisen var ingen dålig tanke. Men regelverket och finansieringsmodellen gjorde ju att man använde dem i 2 tillfällen. Och därför valde den tidigare regeringen att avskaffa dem. Så ska man införa en ny sån modell, då måste vi nog se över vilket luckor vi vill fylla.
Vilken kompetens behövs för att fylla dem och vilken vilka krav ska vi ha på dem? Tack så mycket. Då får du ställa sista frågan på golvet här. Varsågod. Tack. Mikael Lindgren från Svenska kyrkans internationella avdelning. Jag välkomnar naturligtvis det du lyft tidigare kring vapenkontroll och nu frågan som internationell till inrikesminister, men nu är det både hot och lösningar mer globala nu för tiden. Så att det är i relation till Karin Olofssons fråga att när vi ser, du nämnde dina besök till Balkan och samordning med andra inrikesministrar, så låter det väldigt bra, men väldigt stort fokus på vårt eget intresse som är också i andras intressen. Men vi kan också vara en resurs och svenska UD har ju varit väldigt konstruktiv i framtagandet och nu i uppstarten av FNs internationella vapenhandelsavtal, Arms Trade Treaty. Och där så är ju kontrollmekanismer och kapacitet för respektive stat att just att kontrollera och begränsa illegal innehav såväl som handel. Och så inrikesministern tillsammans med UD, ser ni med de internationella resorna att ni kan ta upp och bidra mer aktivt för bidra till styrkor där mest behövs och indirekt då bidra till en säkerhetsförbättring för oss också på längre sikt? Säger Anders? Ja, men det är naturligt att vi kan göra det och ska göra det. Tyvärr har ju inte de här avtalen varit så här enormt framgångsrika i att minska vapnen i världen. Men naturligtvis ska vi göra allt vi kan i båda riktningarna. Då tänker jag bara avsluta eftersom tiden alldeles strax är ute. Det har ju varit en uppblossande debatt här under den senaste dagen. Vi kommer ta det lite senare idag med rikspolischefen Dan Eliasson. Men det handlar ju om polisen och om påståenden om otillbörliga hänsyn när det gäller rapporteringen av sexuella övergrepp. Hur ser du på det? Polisen ska naturligtvis inte ta hänsyn till några politiska krafter eller politiska motiv när man delar sin information. Man ska kunna lita på att den information som polisen ger är saklig och korrekt. Och jag välkomnar den utredning som rikspolischefen har föransatt att ska ske så vi får klarhet i vad som faktiskt har hänt. Det kan ju vara så att en del av de saker som sagts i media faktiskt inte är korrekta. Så kan det vara. Då säger jag stort tack till dig, Anders Ygeman. Du kommer återkomma klockan 17.30 idag, men tack så länge. Tack. Och nu, mina vänner, så har vi ännu en debutant här på Folk och Försvars scen i Sälen. Det är ingen mindre än Ebba Busch Thor som är partiledare för Kristdemokraterna. Och Ebba Busch Thor kommer att prata om hur vi skyddar oss i ett sårbart samhälle. Varsågod Ebba, ordet är ditt. Ja, jag har ju fått lära mig det att man inte ska gräva grop åt andra. Så att när jag möter Ygeman så brukar jag ta klackarna med mig istället för spaden. Men om Anders tar spaden med sig framöver så kanske jag kan fortsätta med de här lite mer jordnära skorna som jag har valt för denna konferens. Och jag vill börja med att säga att det är otroligt roligt att vara här och tacka verkligen för den möjligheten. Och även om det är roligt att vara här så är det ju självklart väldigt allvarstyngda ämnen som har diskuterats de gångna dagarna och också självklart som jag har för avsikt att ta upp i mitt tal som jag tänkte hålla för er här nu. När det gäller försvarspolitik så finns det självklart mycket som skulle kunna sägas och mycket som jag skulle vilja säga. Men jag tänkte idag begränsa mig till att just tala om varför vi behöver gå med i NATO. Att vi behöver förbättra vårt psykologiska försvar och vår förmåga att möta cyberhot. De säkerhetspolitiska förutsättningarna har förändrats snabbt de senaste åren. Relativt länge så har vi varit invaggade i den eviga fredens slentrian. Och nu så står vi inför en verklighet som ter sig allt mer hotfull och skrämmande. Jag tror att vi alla nu behöver förändra vår mentalitet. Vi måste förstå att vi faktiskt kan bli angripna på ett eller annat sätt. Men det politiska uppvaknandet går långsamt. Här finns skäl för självkritik, det har jag varit tydlig med tidigare, också för mitt eget parti. Egentligen så har
ingen regering efter kalla krigets slut klarat försvarspolitiken med betyget väl godkänt. Men självkritik är inget värt om man inte lär sig, om man inte omprövar sin politik. Och det har vi kristdemokrater gjort på flera punkter. När min företrädare Göran Hägglund stod här i Sälen för 2 år sedan så konstaterade han att det är tveksamt om den pågående försvarsreformen skulle ge oss den fredsbevarande och stabilitetsskapande förmåga som behövs. Efter detta så har en ny försvarsuppgörelse träffats som innebär att försvarsanslagen höjs med hela 10,2 miljarder kronor mellan åren 2016 till 2020. Vi kristdemokrater var med och drev på för att få uppgörelsen på plats i goda samtal med regeringen, även om vi gärna hade sett att det hade skjutits till mer resurser. Men uppgörelsen innehåller flera viktiga delar, däribland ett permanent förband på Gotland. Tyvärr kan vi konstatera att det inte heller det kommer att räcka. I synnerhet inte så länge vi står utanför försvarsalliansen NATO, vilket jag och mitt parti inte tycker att vi ska göra särskilt länge till. Vi som land kan helt enkelt inte själva trygga vår säkerhet i en situation där våra gränser och intressen hotas. Sverige är och har alltid varit beroende utav samarbete. Då vi i dagsläget inte är en fullvärdig medlem av någon försvarsallians så bygger vår utrikes- och säkerhetspolitik på solidaritetsförklaringar, såsom främst då Lissabonfördraget. Det är moraliskt rätt att agera solidariskt när våra vänner blir angripna eller drabbas av kris. Men det är också av yttersta vikt för oss av våra egna säkerhetspolitiska skäl. I och med att svensk utrikespolitik bygger på just solidaritet så är det viktigt att det finns beredskap för situationer även när vi behöver stödja andra. Jag föreslog i mitt tal i Almedalen i somras att vi ska skicka JAS Gripenplan i kampen mot Daesh IS om den internationella koalitionen så efterfrågar. Det är inte min uppgift att säga åt försvaret exakt vad det är som ska levereras, men det var en viktig signal att visa på vilken grad av engagemang som vi bör vara beredda att svara upp med. Och nu har just detta efterfrågats specifikt. Regeringen har svarat att vi inte ska bistå med Gripen. Istället så erbjuder Sverige några timmar flygtransporter, ett Herculesplan till Mali våren 2017 samt ett par stabsofficerare. Det finns inget tvivel hos mig om kvaliteten och att kvaliteten på denna insats kommer att vara på topp. Det är helt övertygad om. Den kommer säkerligen att vara till stor nytta. Men Sverige kan göra mer. Och Sverige bör göra mer. En politik som säger nej till NATO-medlemskap och samtidigt knappt lägger sig på en anständig nivå när solidaritetsförklaringar åberopas är inte en ansvarsfull säkerhetspolitik. Vi kan inte räkna med att andra kommer till vår undsättning om inte vi själva är beredda att göra vad vi kan när andra ber om hjälp och vårt stöd. Ett hot som det enligt min mening talas för lite om är det informationskrig som pågår mot det demokratiska Europa och däribland också Sverige. Ryssland har en medveten och genomarbetad strategi för att sprida desinformation och skapa osäkerhet. De så kallade alternativa medierna som till exempel TV-kanalen RT sprider alternativa sanningar för att så fröna både tvivel och försvåra ett effektivt beslutsfattande. Vi har sett exempel på ren skrämselpropaganda som har haft syfte att styra den svenska debatten och påverka politiska beslut. I dagens medialiserade värld så är vi sårbara för den här typen av informationskrigföring. Det är som en form av, vad ska man säga, ständigt pågående viskelek där det är svårt att avgöra både vem som började sprida budskapet, vad som sades från början eller vem som sa det. Den illegala annekteringen av Krim är nu ett välkänt exempel dessvärre på hur effektiv informationskrigföring kan vara.
I väst så spreds en osäkerhet om vad som egentligen hände. Resultatet blev att omvärlden inte riktigt hann samla sig till ett agerande innan både annekteringen och folkomröstningen var ett fullbordat faktum. Vi har även sett exempel på desinformation av typen att man anklagade ett ukrainskt stridsflyg för att ha skjutit ner det malaysiska planet MH17. Nyheten kunde ganska lätt avfärdas som orimlig av kunniga bedömare. Men de här bedömarna behöver vi ha tillgängliga. Kontentan av det här resonemanget är att vi har kommit fram till att det faktiskt var ett stort misstag att 2008 lägga ner styrelsen för psykologiskt försvar, SPF. Sedan ansvaret för frågorna gick över till MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, så har försvaret emot psykologisk påverkan utifrån tyvärr blivit eftersatt. Kristdemokraterna föreslår nu att det psykologiska försvaret på nytt blir en egen myndighet med tydlig offentlig profil. Det är viktigt att offentliggöra de informationsangrepp som sker mot Sverige för att höja medvetandenivån hos både journalister och allmänhet. Men det psykologiska försvaret handlar inte enbart om aktivt påverkansarbete. Det behövs också ett arbete för att rusta människor redan ifrån skolåldern. Det handlar inte minst om att tidigt lära sig källkritik och att bli medveten om att informationskrig faktiskt förekommer. Inte bara enskilda utan även etablerad media är i ett utsatt läge. Tidspress, inte minst, kan göra det svårt att hinna källgranska texter och nyheter. Och det gör att journalister kan komma att användas för att sprida desinformation och propaganda förklätt till nyheter. En annan huvuduppgift för en ny myndighet bör vara att stödja, bidra till och sprida forskning kring informationskrigföring och propaganda. Och därför så är det viktigt att vi får en självständig myndighet med ansvar för just psykologisk försvar. Sverige är sårbart. Uppfattningen att krig i Europa är otänkbart, att Sverige inte kan angripas, har dessvärre gjort oss mer sårbara. Myndigheters och andra aktörers planering för allvarliga krissituationer har prioriterats ner och blivit eftersatt. Exempelvis har livsmedelslagren avvecklats. Hoten mot viktiga samhällsfunktioner är idag i mycket stor utsträckning digitala. Beredskapen mot cyberhot behöver därför stärkas. Internet är globalt och angreppen kan komma precis var som helst ifrån. Terrorister, organiserad brottslighet och andra stater kan utöva utpressning genom enbart hot om att störa viktig infrastruktur. Vi vill därför att det inrättas en central cyberskyddsmyndighet. Cyberangrepp av olika slag är en del av den moderna krigföringen. Det behövs en funktion som är specialiserad just på att möta den här typen av växande hot. Jag har nu lyft frågan om NATO-medlemskap, behovet av stärkt psykologiskt försvar och försvar mot cyberangrepp. Som jag sa inledningsvis så finns det mycket mer som man skulle kunna säga på detta område, men jag skulle vilja avsluta med följande. Det är hög tid att se att hotbilden mot Sverige förändras. Vi behöver bygga upp ett totalförsvar som svarar mot denna förändrade hotbild. Jag är fullt medveten om att det innebär behov av ökade anslag, såväl till det militära försvaret som till totalförsvarets civila delar. Hur mycket mer återstår att se, men att avstå från att betala för en nödvändig försäkringspremie i hopp om att inget ska hända är inte en ansvarsfull politik. Vi kristdemokrater är beredda att göra vårt för att ta ansvar för ett tryggt Sverige och för att bidra till stabilitet i vårt närområde. Och jag har sagt det förut, men jag skulle faktiskt vilja drista mig till att upprepa det. Det är lätt att få bilden att försvarspolitiken enbart handlar om vapen, korvetter och stridsflygplan. Men ytterst så handlar det ju faktiskt om något mycket större. Försvarsfrågan handlar om att värna våra viktigaste värden. Friheten, rättvisa, människovärde och demokrati är värt att försvaras. Sverige
är värt att försvara. Tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket, Ebba Busch-Thor. Du betonar det här i ett medlemskap i NATO. Det delar du med dina övriga allianskamrater. Du vill också inrätta två stycken nya myndigheter. Vad jag funderar lite grann på, det är ju också frågan när det gäller pliktförsvar. Hur ser du på den? Jag tycker att vi kan konstatera ganska lätt ändå att det finns ett behov av att komplettera det sättet som personalförsörjningen går till på idag. Och det finns ju stora frågetecken kring det vi har på pappret och hur det skulle fungera i en verklig situation om vi verkligen behöver besätta varenda post. Så att vi har en stor öppenhet inför att komplettera det sättet som vi säkrar personalförsörjningen idag med en kombination utav plikt och incitamentsprogram. Och titta jättegärna vidare på den frågan, kommer att göra det. Du nämnde här att vi behöver se över just skyddet när det gäller cyberhot. Och cyberhot som riktar sig mot viktiga samhällsfunktioner. Och då säger du att ni vill inrätta en cyberskyddsmyndighet. Vi hade ju en diskussion här tidigare med Anders Ygeman som ju handlade också om att väldigt mycket av de här viktiga samhällsfunktionerna kontrolleras och ligger ju faktiskt i privata näringslivet. Hur bygger man brygga dit? Ja, det är välkomnar ändå de steg och den ambitionshöjning som regeringen har varit tydlig med för båda de här områdena. Vi ser att det kan komma att bli aktuellt att inte bara ålägga den här typen av ansvar på statliga myndigheter och företag utan också på privata företag för att kunna säkra att inte vitala samhällsfunktioner slås ut och får allvarliga konsekvenser för samhället i stort. Du nämnde också det här med civilt försvar som en komponent inom det totala försvaret. Nu har vi myndigheter som har uppgifter, krisberedskap, kunna hålla en krishantering och krisberedskap. Man pratar om att man samordnar de här uppgifterna, men i en period av ett angrepp eller då vi verkligen mobiliserar totala försvaret så kommer det behövas mer resurser, hävdar bland annat kommuner och landsting. Hur ställer du dig till det? Ja, det vi var ju aktivt drivande i den här försvarsuppgörelsen som vi fick på plats förra året att just ge ett ökat anslag till försvaret. Och vi ser att vi kommer att behöva göra ytterligare insatser för att öka resurserna för försvaret i stort om vi pratar om ett totalförsvar, även de civila delarna. Jag nämnde ju här i mitt tal att vi har en oroande utveckling med att vi inte har livsmedelslager. Vi skulle vara väldigt sårbara i en situation som påverkade det eller där vi får en situation där försvaret är i behov av att dra på mer resurser ifrån andra delar av samhället och det då inte finns tillräckligt mycket i bakgrunden att backa upp och fylla på med. Så att vi kommer att, tror jag, ha anledning att se över anslagen igen även till de civila delarna utav totalförsvaret. Vi pratade ju tidigare också om terrorlagstiftningen och om att skydda mot terrorister och annat och ni har ju också varit med på en del uppgörelser i denna fråga. Är det något ni skulle vilja i Kristdemokraterna hade önskat komplettera med som ni har velat se mer utav? Jag kan ju bara instämma i det som inrikesminister Ygeman sa här, att vi har haft ett gott samarbetsklimat kring de här frågorna. Men vi kom med skarpa förslag i somras, bland annat kring att uppdatera landsförräderilagstiftningen. Vi vet att Norge har en annan typ av lagstiftning som gör det möjligt att döma människor och få tag på människor som har samröre med terrororganisationer i större utsträckning än vad vi kommer att ha även med de här förändringarna. Och i det avseendet så hade vi velat se skarpare verktyg för att kunna komma åt även samröre med terrororganisationer. Hur säkrar man rättssäkerheten i den typen av beslut med landsförräderi och annat? Ja, det här, dels så är det ju en lagstiftning som redan finns idag men som det finns ett behov av som vi har bedömt att uppdatera den. Vi vill vidga den.
Ja, och att det då ska kunna inkludera även detta. Det är ju så här andra länder även inom Europa använder sin landsförräderi lagstiftning, och det tyckte vi var ett gott sätt att komma fram på, att nyttja en befintlig lagstiftning men uppdatera den för den verklighet och den tid som vi lever i nu. Men man ska komma ihåg att terrorism och samröre med terrororganisationer är ju lite grann en klass för sig, får man ändå säga. Inte på gott, men bara på ont. Mm. Och har man samröre med terrororganisationer, då är det någonting som bör ses på med oerhört stränga ögon även ifrån lagens sätt. Tack så mycket. Jag tror vi hade någon Twitterfråga också, Johan, så vi hinner med. Vi kan ta en fråga om det psykologiska försvaret. Twitterkontot Stabsassistent undrar hur du ser på public service-funktionen i det psykologiska försvaret, hur den uppfylls idag och vad som eventuellt kan ändras. Ja, vi ser ju som sagt att vi behöver upprätta den här myndighetsfunktionen igen för att både kunna bedriva opinion och forskning, höja medvetandegraden, men också då självklart i förhållande till de medier som finns, och där public service är självklart en viktig del. Om någon bör stå starkt rustade för att klara av den här typen av källgranskning och kritiskt granskande utav vart information kommer ifrån, och är, tror jag, en väldigt viktig part i att kunna avslöja det här och medvetandegöra desinformation och propaganda. Så att de är en viktig nyckelspelare i ett sådant arbete som vi behöver öka. Mm. Vi vet ju också att väldigt många utav oberoende media, fria media, har enorma problem nu. De har svårt att klara omständigt digitala intäkter. Man tappar intäkter, man skär ner väldigt mycket. Är du beredd att göra någonting för att stötta fortsatt oberoende media i Sverige? Ja, dels så har man ju ett ansvar som medie i sig att hålla detta, och känner man att man inte klarar av att göra det, då behöver man kanske fundera över om man har hamnat i rätt bransch. Men vi menar att den här typen av myndighet, om den får ökade resurser och den här frågorna får ökad prioritet jämfört med vad det nu har idag, så är det någonting som man också kan bistå med och skulle ha ett ansvar att bistå med, att också stötta medierna i sitt arbete. Så tack så mycket, Ebba Busch-Thor, för att du kom hit. Tack så mycket. Då ska vi diskutera lite grann vad partierna tycker och hur man skulle kunna göra olika politiska prioriteringar när det gäller att skapa en robusthet, ett motståndskraftigt samhälle. Och de som ska prata om detta med oss, det är Daniel Bäckström som är ledamot för försvarsutskottet för Centerpartiet. Det är Mikael Oskarsson, också ledamot för försvarsutskottet för Kristdemokraterna. Det är Stig Henriksson, Vänsterpartiet, kollega med övriga två, samt Kalle Olsson, Socialdemokraterna, som är suppleant i försvarsutskottet. Och jag tänkte börja med dig, Daniel Bäckström, för nu har vi ju hört här både inrikesministern och Kristdemokraternas partiledare prata om säkerhetsfrågor, robusthet och lite olika förslag. Vad är dina reflektioner efter det du har hört? Vad är det du tyckte var bra? Vad är det du har saknat? Ja, vi rör oss ju allt mellan älgstussar till i princip NATO-samarbete och kärnvapen, och det är många perspektiv som det tangerar och som också belyser hur viktigt det är att vi tänker hela samhället. Och under de här dagarna så har vi pratat väldigt mycket om nationens möjligheter att styra i centralstyrning och hitta myndighetssamverkan och många perspektiv nationellt. Men jag saknar mer fokus på vad vi konkret ska göra på det kommunala planet och också på varje sockennivå för att kunna nå ut till hela befolkningen. Vi har jobbat i utskottet här under hösten med att få fram den här informationstexten om både om kris och om kriget skulle komma, och det tydliggör en hel del behov som finns ute i landet. Den handlar om både informationsarbetet, där det varierar i kommunernas arbete med beredskapssamordning. En del nyttjar det statliga bidraget och finansierar själva, och en del gör det inte, vilket gör att det blir en ojämlikhet mellan kommunernas förmåga att kunna möta och hantera kriser men också jobba förebyggande. Och jag tycker väldigt mycket bra har sagts från både ministern och från partiledare här i inläggen. Och vi är överens om ganska mycket, många punkter. Men det finns vissa delar som man kanske bör också nyansera. Men jag vill trycka på
Om vi kommer också in då till försvarsuppgörelsen som vi gjorde här under våren, som också bidrog till att vara med och medverka tillsammans med kollegor, så känns det oerhört viktigt att lägga fokus både på det nationella fokuset med att stärka vår kortsiktiga förmåga, men också att påbörja de långsiktiga planeringsarbetena. Och här finns det jättemycket att bidra med. Plus att jag också tycker att NATO-diskussionen hör hemma här i det långsiktiga perspektivet. Jag tycker att det finns mycket att lära också om de senaste årens utveckling när det handlar om hur vi hanterat migrationsfrågorna och vilka resurser som har funnits tillgängliga i det samlade myndighets-Sverige för att kunna hantera och förutse de här strömmarna av människor som har hamnat i Sverige det senaste året. Och jag tycker det är väldigt olyckligt att vi har hamnat i ett läge där vi tar väldigt snabba beslut under hösten och framför julen som stänger gränserna istället för att i tid vidta åtgärder som möjliggör för vår offentliga förvaltning att kunna hantera situationen. Då ställer jag ju den lite impertinenta frågan, vad gjorde ni i Centern då för att förebygga detta och förbereda? Det finns alltid skäl att titta bakåt på olika sätt och man kan lära mycket av vad som har hänt. Men att stå upp för asylrätten och de praktiska möjligheterna för människor att få ett skydd är någonting som faktiskt måste försvaras i alla lägen och det kan vi inte kompromissa utifrån. Det finns alla anledningar att diskutera och analysera hur man har fördelat resurser bakåt. Det måste vi ha med oss inför fortsättningen. När man tittar på dimensioneringen ute i länsstyrelserna, när man tittar på dimensioneringen och inför totalförsvarsplaneringen i MSBs möjligheter att kunna få till en praktisk hanterbar situation, så finns det jättemycket tydliga brister i den veckovisa uppföljningen som visar att det är obalans i länen och också i kommunerna där vi kan bistå kortsiktigt och långsiktigt med ytterligare resurser. Mm. Mikael Oscarsson, du är från Kristdemokraterna. Att du är förtjust i din partiledares tal, det tror vi oss förstå. Men vad tänkte du när du lyssnade till inrikesminister Ygeman? Ja, jag tycker att det var ett mycket bra tal, men jag tror det är jätteviktigt att vi inte slår oss till ro. Jag tänker på några saker. Dels är det ju så tittar man på Danmark så är det ju så att där får man ju upp till 10 års fängelse om det är så att man åker ner med IS. Vi diskuterar 3 år. Och det finns flera sådana här där vi fortfarande skiljer ut oss. Vi får se till att inte vi hamnar i ett läge där vi märker ut oss. Vi har kommit en bit på väg, men det finns fler steg att ta. Och jag tänker på en annan sak också. Ygeman nämnde detta med beredskapspolisen. Och det stämmer att den lades ner. Men vi ser också att den behövs idag. Vi ser att polisen, att Säpo går på knäna, att gränspolisen tar väldigt mycket energi. Det är dumt. Det är väldigt dumt att inte använda resurser som finns. Och det hade 1500 personer där och man skulle snabbt kunna kalla in dem och man skulle kunna få en effekt. Vi skulle också kunna använda Försvarsmakten att göra viktiga insatser. Försvarsmakten har hjälpt kungen sedan Gustav Vasas tid att bevaka slottet. Det är jättebra. Men vi skulle också kunna, kunna samutnyttja effekt eller våra resurser på ett bättre sätt. Att också exempelvis se Försvarsmakten under en tid uppgiften att bevaka såväl regeringskansliet som riksdagen. Vi behöver samutnyttja, det visar också erfarenheterna från Västmanland, att vi inte på alls på det sätt vi kunde gjort använder våra gemensamma resurser. Och ska vi klara utmaningarna, då måste vi bli bättre på detta. Okej, tack så mycket. Jag måste bara fråga dig när du säger att vi har 3 års fängelse istället för 10 års fängelse. Är inte 3 års fängelse ganska mycket i alla fall? Jo, det är det. Men jag tror att vi alla känner till att det är jätteviktigt med steg som tas. Men det är ändå för polisen så är det straffvärdet som är det avgörande. Så jag menar alltså att det är bra steg som har tagits. Vi har varit som statsministern sa, att vi har varit naiva. Men låt oss nu ta steg, men låt oss också se på grannländerna. Och vi ser ju också, precis som kom fram här igår, att i Norge så har man blotta att man har ett umgänge och samröre med terrororganisationerna är straffbart. Det har vi inte i Sverige. Alltså vi måste se att det här kommer oss så nära. Vi är inte immuna. Det som hände i Paris kan nästa gång tyvärr hända i Stockholm. Stig Henriksson, du är från Vänsterpartiet och jag kan tänka mig att det kanske är något annorlunda infallsvinkel i dessa frågor än de två tidigare talarna här i panelen. Ja, alltså
Jag är ganska fascinerad över det här, för det är ett väldigt förtjänstfullt och brett program. Men ändå, på något sätt reduceras ändå säkerhetspolitik till försvarspolitik. Och försvarspolitiken reduceras till det militära försvaret i väldigt hög utsträckning. På samma sätt som de här reellt existerande hoten idag som finns och som vi är offer för, klimatförändringar, sårbarhet vad gäller livs- och drivmedel, pandemier, cyberhot och så vidare. De är uppe i debatten och så, men så blir det till slut det potentiella militära hotet som fokus hamnar på, och så den eviga NATO-frågan och NATO-närmandet som alla är tyvärr, eller rättare sagt de flesta är så överens om, så man verkar inte behöva slipa argumenten så mycket. Jag tycker Dagens Industri idag är talande så mycket om det militära. Och jag är inte alls avundsjuk på Peter Hultqvist och ÖB för det. Men jag noterar att Anders Thornberg, som höll ett förträffligt terroristanförande igår, hamnade på en liten blygsam ruta här. Och jag tycker det är en konstig prioritering. Det är det ena. Det andra skulle jag säga är att en fråga, och nu skjuter jag mig delvis själv, mig själv i foten, vilket med nuvarande vapenlagstiftning möjligen är tillåtet. Men i alla fall... En fråga som dock lyser med sin frånvaro helt, vilket förvånar mig mycket, det är frågan om vapenexporten. Alltså den är ju otroligt aktuell. KEX-utredningen har lagt fram, remissomgången bereds nu, as we speak, och vi pratar inte alls om det. Det tycker jag är märkligt. Och till slut, terrorismen. Den nationella alltså, återigen, den reellt existerande. Men är då, frågar sig vän av ordning, morden i Trollhättan och brännandet av tänkta flyktingförläggningar, terrorism? Men självklart är de det. Det finns tre rekvisit för ett terroristbrott. De uppfyller bägge två utan problem, två av dem. Intressant där kan man säga att denna förfärliga julhandelsbombar som har nämnts uppfyller ett av dem. Och det är självklart definierat som ett terroristbrott. Man kan fundera mycket varför vi har så svårt att ägna fokus åt den reellt existerande terrorismen i Sverige idag, och så mycket engagemang för de i och för sig allvarliga hot som kommer utifrån. Vi ska naturligtvis klara av bägge sakerna, men just nu prioriterar vi ner den reellt existerande terrorismen. Det bekymrar mig. Du menar att polisen fokuserar på fel saker? Jag vill inte säga att det är bara polisen, hela samhällsdebatten är av den karaktären. Vi psykologiserar morden i Trollhättan fortfarande. Jag menar, rekvisiten för terrorism: injaga allvarlig fruktan hos en befolkning eller befolkningsgrupp. Ja, det är väl klockrent. När man är ute efter personer med utländsk bakgrund, vare sig det gäller flyktingförläggningar eller Trollhättan. Att otillbörligen tvinga offentliga organ att vidta eller avstå från att vidta en åtgärd. När vi börjar prata om att stänga skolor, när vi börjar prata om att hemlighålla var tänkta flyktingförläggningar ska vara, då har vi uppfyllt det rekvisitet. Och ändå så har vi svårt att erkänna det. Fast jag tror kanske inte det är så många här som talar emot att vad som hände i Trollhättan var terrorattack, i alla fall inte det här rummet. Det vet jag väldigt lite om. Vi kan göra en gallup, men tänk på den allmänna debatten. Och var ligger fokus? Jag menar, amerikanska UD avråder amerikanska medborgare för att åka utomlands i 3 månader. Trots att alla vet att det farligaste landet en amerikansk medborgare kan vara i är USA. Men vi fattar liksom, vi tar inte det till oss. Kalle Olsson, du är suppleant i försvarsutskottet, och vi har ju fått en hel del input här, inte bara under starten idag utan faktiskt under de här 2 dagarna tidigare också. Vad är det du har fastnat för, och vad är det du känner att vi behöver kanske utveckla lite mera? Jag tycker att både inrikesministern och Ebba Busch Thor här lyfter fram viktiga perspektiv när vi talar om civilt försvar och samhällets motståndskraft. Mycket har ju hänt, alltså samhället har ju förändrats på många sätt sedan det senast begav sig, så att säga, med det civila försvaret. Och KD-ledaren lyfter ju cyberhotet och det psykologiska försvaret, och en av de stora förändringarna i vårt samhälle, det är ju digitaliseringen. Det faktum att vi idag lever en stor del av vår vakna tid uppkopplade i olika typer av digitala miljöer, både som privatpersoner och som yrkesmänniskor många gånger. Och att det är något som påverkar oss alla. Och vi har i inrikespropositionen
stakat ut en färdväg till exempel när det gäller det psykologiska försvaret. Utan att närmare gå in på om det ska vara en myndighet igen, så är det, tror jag det är viktigt att vi fortsätter det arbetet i enlighet med de intentionerna som finns i propositionen. Det är viktigt att stärka de institutionerna, men det jag skulle vilja lyfta här, det är också att det är viktigt att vi sen får ut det till en bredare allmänhet. Det här är någonting som vi alla möter idag. Propaganda, desinformation på olika sätt, inte minst i sociala medier där informationen sprids väldigt, väldigt fort. Ofta när man ställs inför sådana typer av problem, då pratar man om att ja, det här måste vi utbilda i skolan och liksom redan börja lära barnen att ha ett kritiskt tänkande. Och jag tror att det ligger någonting i det. Jag hörde MSB:s representant i de här frågorna på Hanaholmen för en tid sedan, och han pratade om behovet om folkbildning, och jag tror att det ligger mycket i det. Och också perspektivet medierna och den omvandling, den strukturomvandling som medierna befinner sig i idag, där man jagar nya intäktskällor, där många journalister har fått sluta, där tidspressen har ökat. Det gör också att behovet av att vi som medborgare blir bättre på att förstå och att inse att det här är en realitet har ökat. Mm. Mikael Oskarsson, du vill in igen. Ja, vi måste ju se att det här är någonting som alltså, ett försvar är inte starkare än den svagaste länken. Och jag tänker på cyberattacker. Det är ju precis i dagarna som det uppdagats att Ryssland har slagit ut Ukrainas delar av deras elproduktion. Och vi har också frågan om en sån sak som katastrofmedicin. Om en sån sak, om en sån förfärlig sak som terrorhandlingen 13 november skulle hända i Stockholm. Har vi ens resurserna? Och ÖB nämnde om att vi skulle inte kunna hålla oss utanför en kris eller krig i Baltikum. Då måste vi också ta höjd för att våra sjukhus faktiskt kan ta emot skadade. Har vi de resurserna? Och vi vet också att ISIS, Daesh, att de använde senapsgas. Och vi vet också att Frankrikes president har varnat för att detta kan ske i Frankrike. Detta är ju någonting vi måste ta in, att detta kan ske i Sverige också. Vet vi ens om det finns några gasmasker? Alltså, vi har under lång tid sett bort ifrån det civila försvaret. Tänkt att det här är någonting som inte behövs. Men nu måste vi ta tur med det. Nu måste vi se vad vi kan göra. Vi måste se exempelvis på Finland. Där har man hittat ett sätt också där man kan använda de privata företagen. De kan få ersättningar. Och vi behöver öva detta. Det är ju så. Med försvaret, men också det civila försvaret. Det som inte övas, det kan vi inte räkna med. Daniel Bäckström och sen Stig Henriksson. Ja, och jag tänker också på när vi kan titta på de förutsättningar vi har att möta ändrade förutsättningar, bland annat flyktingströmmen. Så ställdes det in nu en stor övning som skulle genomföras här till hösten med 55 kommuner i 3 län. Och jag tycker det ändå kan ställa en del frågor kring hur många kriser parallellt klarar vi att hantera i Sverige idag, i myndighetsstrukturen. Man kan uppleva stress i vår samhällsorganisation på olika nivåer. Och det är inte alltid man upplever samma stress lokalt som man kan uppleva i kommunikationen från olika centrala myndigheter. Och här måste vi verkligen reflektera. För är det någonstans vi är sårbara, så är det ju när vi under press under längre tid testar systemen. Och det är verkligen då vi får också lärdomar att bygga vidare och se vilka resurser som måste in. Och nuvarande arbete som görs väldigt bra. Men vi måste inventera, vi måste stanna upp och reflektera i närtid vad kortsiktigt behövs ytterligare för att stärka beredskapen. För det påverkar i allra högsta grad vår förmåga att klara och hantera eventuella attacker lokalt runt om i landet. Och sen tänker jag också på legitimitet. Och vi var inne på folkbildning här. Och det är klart att när man ska behandla frågor från EU om jaktvapen till exempel, då är det väldigt känsligt, och jag tycker att det är oerhört viktigt att nyansera. Det tyckte ministern gjorde väldigt bra, att rikta in sig på rätt problem och inte skapa problem som inte finns. Och det är väldigt många laglydiga vapenanvändare i Sverige som inte vi behöver gå och fokusera på. Bland annat jag har en älgstussare som halvautomatisk med 4 skott. Jag tycker det är viktigt att skapa trygghet och tillit till det politiska systemet. Och det är många, bland annat jägare men också vapenanvändare, som vi behöver bygga förtroendekapital med för att kunna ha en resurs för att stärka den totala försvarsförmågan. Så det, hur man hanterar de enskilda frågorna har väldigt stor betydelse för hur man kommunicerar. Tack, Stig. Varsågod.
Tack så mycket. Alltså, som gammal infanterist så bundar ju allianspartiernas förmåga att på kort tid göra helt om i fråga efter fråga som har med det här att göra. Försvarssatsningar, värnplikten, beredskapspoliserna hörde vi nu också, och även det här med cyberhotet. Och ska man vara lite allvarlig kan man säga att det Anders Ygeman tog upp, det är att Riksrevisionen alltså för 7 år sedan påpekat att man gjorde nästan ingenting för att värja sig mot cyberhotet. 7 år senare så konstaterar man att man har fortfarande inte gjort någonting. Och det trots att under den tiden så har ju hotbilden ökat nästan exponentiellt. Precis som vårt beroende av olika IT-system inom civila myndigheter nu talar om har ökat exponentiellt. Och ingenting har gjorts. Det är fruktansvärt allvarligt. Och det är en svår fråga, tekniskt och politiskt, och det är ingen säljande artikel på gatorna att gå ut och ordna demonstrationer för bättre cybersäkerhet. Men det är en oerhört väsentlig fråga. Du kanske borde försöka göra det, ja. Stig. Får jag bara till slut säga att det känns ändå lite tryggt, tycker jag. För att nu har vi stora problem och utmaningar och vi är oroliga för mycket. Och då kommer det med ett riktigt gammalt, hederligt svenskt förslag, inrätta 2 nya myndigheter. Bra! Mikael Oskarsson, varsågod. Varför gjorde ni ingenting när cyberhotet ändå har funnits som ett existerande hot? Det är verkligen inte så att jag står här och säger hej och hå, vad bra allting gick under alliansåren. Det var mycket som var bra, men det finns det som inte var bra, och det finns nu som måste åtgärdas. Och jag har en hälsning till Stickan här, Stig, att det faktiskt nu och då behövs att man ändrar uppfattning. Jag tänker på Socialdemokraterna också här, som alltså, det är väl dumt att säga att vi tog ställning 1947 att vi inte skulle vara med i NATO. Alltså, omvärlden har ju ändrat sig, och då får man ju se att det är den organisation som står till buds. Man måste ju hänga med i utvecklingen och ta ansvar för den tid vi lever i nu, och vi behöver ju faktiskt en bättre skydd mot psykologisk krigsföring. NATOs generalsekreterare var ju i utskottet och talade just om att vi är utsatta för detta. Och därför så måste vi ju se att cyberskyddet är ju inte tillräckligt. I de flesta länder så är det en myndighet som har ett speciellt ansvar. Och när vi nu ser att hoten kommer närmare, att vi kan inte tänka röda stugorna, vita knutarna, det drabbar inte oss. Världen har kommit oss väldigt nära, vi ser det varje dag. Då måste vi ta ansvarsfulla beslut och också våga ompröva beslut. Kalle Olsson. Två myndigheter och NATO då. Men jag vill ändå också säga det, att det är viktigt att vi har någon, även om, för det är inte svårt att börja nu att rada upp behoven, och det har nämnts under tidigare dagarna, all den förbättringspotential som finns, så är det ju. Men samtidigt så måste vi orka prioritera. Vi har faktiskt en inriktningsproposition som bara är ett par veckor gammal, börjar gälla från första, där vi har faktiskt prioriteringar fastslagna. Vi får liksom inte glömma det. Vi har en prioritering att försvarets behov är viktiga. De ska prioriteras nu. Där nämns exempel livsmedelsförsörjning, elektricitet, logistik, sjukvårdsresurser med mera. Så att, för jag möter också, det är i grunden positivt när vi träffar organisationer, enskilda och andra som verkligen är på tårna nu och som vill vara med i den här diskussionen framåt. Vi har tryckt på startknappen för det civila försvaret, många vill vara med. Men vi måste också se att det här är ett långt, mödosamt arbete där vi också måste orka prioritera. Mm. Vad ska vi höra med allihop? Vi pratar ju om, just när vi pratar om totalförsvar så pratar vi naturligtvis om militära försvaret, och så pratar vi om civilt försvar. Civilt försvar då, som har sina 3 uppgifter, det omfattar ju då myndigheter och organisationer och annat. Men det finns en stor grupp som vi tenderar att glömma bort, men som vi ser egentligen i alla kriser som vi har gått igenom spelar en enorm roll. Vi har sett det nu under flyktingströmmarna, flyktingkrisen, vi såg det under branden i Västmanland, och vi såg det också under faktiskt tsunamin, nämligen civilsamhället, vanliga enskilda privatpersoner som mobiliserar, står upp och som ofta är på plats först utav alla innan myndigheten hunnit förstå kanske inte vad det är som har hänt och organisera sig. Vilken roll har de att fylla i detta? Tappar vi bort dem? Vem vill börja? Jag ska låta Daniel börja, för du ville egentligen prata om någonting annat. Ja, det hör ihop med många frågor, men det är ju grundläggande den för hur vi ska klara uppdraget framöver. Att vi finner både modellskapande strategier för hur vi ska kunna involvera det offentliga tillsammans med civilsamhället så optimalt som möjligt, och också kunna fortsätta jobba för att rekrytera fler och stötta organisationerna att långsiktigt kunna utvecklas.
Sen finns det ytterligare organisationer som jobbar jätteintensivt. Det kan variera lite grann över landet hur det ser ut. Men lokalt så finns det väldigt mycket engagemang. Och det är en av våra huvuduppgifter att vara med att lägga förutsättningar för att vara med att stötta, men också jobba tillsammans och också lyssna in. För är det någonting jag lärde mig under kommuntiden, så är det utvecklingsgruppernas betydelse för att kunna ge inspel för vägledning i beslutsfattande. Och jag tror att vi har en nyckel här för att vi ska snabbt kunna komma fram till praktisk handling i totalförsvarsplaneringen. Det är ju att kunna få en heltäckande strategi för hela landet och nå ut till varje bygd. Då är nyckelpersonerna de ideella och också engagerade människorna som kan få med fler i arbetet. Men det är också en sårbarhet här som vi måste vara medvetna om. Engagemanget räcker en tid och krafterna i förhållande till allt annat som ska göras. Och här måste vi vara med och ge fler förutsättningar och också vara flexibla i stöttningen. Mm. Det inbegriper bland annat den gröna näringen och livsmedelsproduktionen. I hög utsträckning skulle jag säga. Absolut. Mm. Varsågod, Mikael. Det civila samhället är verkligen en hjärtefråga för oss kristdemokrater. Alltså, samhället består verkligen inte bara av staten och kommunen och företagen, utan också de ideella organisationerna. Och det är av yttersta vikt att vi nyttjar dem. De gör otroliga insatser när det gäller nu med flyktingmottagningen, och du nämnde i Västmanland. Men det behöver ju ta in då nu i planeringen, involvera, uppmuntra. Och Försvarsmakten är ju detta en fantastisk resurs. Och som nyttjas till en viss del, men som skulle kunna nyttjas ännu mer i information och rekryteringen. Så att jag tror att detta med att använda det civila samhället, det är en jätteviktig fråga för Sverige att utveckla. Kalle, Stig, har ni någonting att tillägga? Ja, jag kan ju i grunden bara hålla med vikten av det civila samhället. Samtidigt som det är viktigt också komma ihåg att civila samhället får inte bli ett substitut eller liksom något som vi väljer när vi själva inte klarar det, som det offentliga inte klarar det. Så att det är viktigt att ha med sig det i det här också, att vi inte lämpar över uppgifter som i grunden kanske faktiskt tillhör stat, kommun och regioner. Mm. Och då får du sista ordet, Stig. Ja, det är jätteviktigt, som Daniel har varit inne på, det kommunala perspektivet, men också frivilligorganisationerna, men också nere på individnivå. Vi har lagt en krisberedskapsmotion som handlar till en del om att försöka stärka individernas förmåga att klara de kritiska 72 timmarna, vilket i sig tror jag skulle vara mobiliserande för att man ska inse att man kanske ska engagera sig i en frivillig organisation eller på annat sätt vara med. Och till slut till Mikael, alltså, man brukar säga att förmågan att tänka om skiljer den visa från den envisa, och det hedrar ju alliansen då att man är där. Det jag lite vänder mig emot är dessa stora brösttoner. Du borde ha slutat, Stig. Det var jättefint att du slutade tack så. Vi säger så. Tack så mycket, panelen. Tack, Kalle Olsson, Daniel Bäckström, Mikael Oskarsson, Stig Henriksson. Och nu, mina vänner, så är det en kort paus. Och välkomna tillbaka 14:15, då vi ska få ta del av resultaten i den nationella trygghetsundersökningen. Välkommen tillbaka då.